I morse var det någon som, jag såg inte det själv men jag läste på nätet, någon som sa att de amerikanska teknikjättarna tar över. Så var det. Vi är ju en av de här amerikanska teknikjättarna medgives. Men vi har en liten annan syn på molnet kanske än vad andra har. Och vi tittar på den personliga integriteten. Vanliga frågor som dyker upp: är molnet säkert? Är era molntjänster säkra? Vad betyder integritet för Microsoft? Vilka certifieringar och förmågor har vi? Vad gör ni? Microsofts syn på molnet är ju att vi äger aldrig något data i molnet överhuvudtaget. Det är alltid ert data. På molnspråk kallas det för att vi är en så kallad data processor, not a data owner. Så vi kommer aldrig egentligen att ha tillgång till er data. Vi vill inte ha tillgång till er data. Vi processar och vi lagrar er data. Det här leder ju till vissa intressanta spörsmål. Om man tittar på debatten som har dykt upp här. Jag ska ta er med på en resa från januari i år. Men också alldeles nyligen här i samband med de tragiska händelserna i Paris. Så är det ju så här att ska vi verkligen se till att den digitala människan maximerar de digitala möjligheterna så krävs det molnplattformar. Så är det. Jag kan ta två svenska exempel som aldrig varit möjliga utan en molnplattform. Ett svenskt företag som heter Aerocrine som gör astmaanalys och ett svenskt företag som heter Optoplexia som gör dyslexianalys. Aerocrine använder realtidsanalys och Optoplexia använder maskininlärning. Båda de typerna av tjänster hade varit bortom räckvidd för dessa företag rent ekonomiskt om de inte har funnits som molntjänster. Men i gengäld nu så kan vi alltså diagnostisera barn med dyslexi redan i 6 års ålder istället för 12 års ålder. Och ha möjlighet att ge dem 6 år av livskvalitet och en bättre framtid. Vilket inte hade varit möjligt förut. Det är liksom en fördel med molnet. Så vad vi lovar är ju naturligtvis då att molntjänsterna ska finnas där. Det är era data, det har högsta integritet. Och vi måste kunna bevisa att så är fallet. Då följer vi säkerhetsstandarder. Det finns en ISO-standard. Våra kunder kan revidera våra tjänster oberoende. Och på så sätt kan vi visa att vi faktiskt håller integriteten högt. Det var enminutsförklaringen. Ta januari månad. Januari, den 21 januari. Så är vi nere i São Paulo. Där är det en Microsoft-medarbetare som polisen knackar på dörren hos. Och gör en razzia. Och begär ut data från en individ. Skype-data i det här fallet. Som den här brasilianska medarbetaren absolut inte kan göra. Därför att det datat lagras i USA. Och i USA så är det olagligt att lämna ut det här datat. 6 januari, Paris, Charlie Hebdo, det fanns data, det datat fanns i USA också. Polisen i Frankrike skickade en förfrågan till FBI, så skickade en förfrågan till oss på Redmond. Och där hittar vi då där FBI. Och på 45 minuter så kan vi distribuera tillbaks bevis på kommunikation runt Charlie Hebdo. För det här var lagligt. Där kom de rätta vägarna. Här fanns det alltså en domstolsbeslut på det här. Som både gällde i Frankrike och i USA. 11 januari. Samma sak där. Via sociala media som nämndes här tidigare. Så blir den största demonstrationen mot våldet i Frankrike sedan 1944 faktiskt. När Charles de Gaulle marscherade in. 2 miljoner människor samlas i protest mot våldet. 14 januari, London. Cameron begär att vi ska sluta kryptera data. 28 januari. Frankrike säger att Google och Facebook är ansvariga för vad folk säger på Google och Facebook. Kina vill ha källkoden till all programvara som säljs i Kina. Hur
Och Ryssland då säger så här att all data som genereras i Ryssland, oavsett på vilket sätt, måste stanna i Ryssland för att inte delas utanför Ryssland. Och till och med FBI tycker att vi har för säkra datatjänster. Så varför händer det här då? Jo, och nu ska jag dra en. Jag är faktiskt inte tekniker. Jag är ekonom i grunden och sen så är jag humanist. Så att jag ska börja lite år 500 efter Kristus med Corpus Juris Civilis som Justinianus kodifierade då, och sen så infogades den kanoniska rätten 1066 av påven. Det var första globala rättsreglerna som skapades där. Det ledde också till vissa moraliska regler som Erasmus av Rotterdam och Thomas av Aquino kodifierade på 1200-talet. Fast forward. Där är vi nu. Med de här rättsreglerna globala börjar fallera. Det börjar komma krav lokalt om olika typer av vad data får lagras. Vem som ska ha rätt att titta på data. De här färgerna är där det finns redan regler eller där man överväger att reglera. Jag vill ha access till data som finns i ett annat land. Här är ju då Edward Snowden en av dem som har visat på att det finns vissa sådana tidigare erfarenheter där framförallt USA har en extraterritoriell lagstiftning som man kallar för. Amerikansk rätt tycker att deras lag övertrumfar till exempel irländsk lag. Och det blir ju naturligtvis både kineser och ryssar avundsjuka på. Så de vill ju ha samma möjligheter i de här sammanhangen. Och så vill också Brasilien, Saudiarabien, Indien etc. Så finns det vissa lokala säkerhetsarrangemang. Redan idag så är det så här att du kan inte leverera molntjänster i Kina om inte du har datacentret i Kina. Så vi har, och du får inte heller som ett utländskt företag äga mer än 50% av sagda datacenter. Sen måste en kinesiskt företag äga de andra 50%. Det är ett sådant exempel. Så när man tittar på det här med att leverera molntjänster så måste man titta på infrastrukturen och titta på vilka lagar och regler som gäller nu och potentiellt i framtiden. Vi försöker adressera det här med att då naturligtvis lyssna på det här så att vi placerar våra datacenters så nära eller i så många länder som möjligt i de här sammanhangen inom så att säga juridiska enheter. Vi ser EU som en juridisk enhet. Nota bene, våra vänner i Tyskland har inte riktigt kommit på att de är med i EU. Så de har lite egna regler. Än så länge. Men icke förty så försöker vi se det på det sättet. Vi försöker möta de där innan jag kommer in på Sverige. Så försöker vi möta lite av det här också genom att vara väldigt hårdnackade med att vi äger ingen data. Vi bara processar data. Så vi har faktiskt stämt den amerikanska regeringen 3 gånger på basis av att vi anser att de över, så att säga, övertolkar eller har en fel inställning rent juridiskt till vad vår roll som molnleverantör är. I det första fallet vann vi. I det andra fallet så gav FBI upp. Och i det tredje fallet som faktiskt berör EU så är det en fråga om att man har begärt ut data av en icke-amerikansk medborgare som finns på datacentret på Irland. Och den irländska regeringen naturligtvis har sagt att det här går inte för sig. Man kan göra en förfrågan till den irländska regeringen om att få ett domslut i Irland som man kan gå med till oss. Och sålunda kan vi då lagligt lämna ut den här data. Men det vill man inte göra för att det tar för lång tid, hävdar en domare i New York. Så vi är för närvarande holding contempt of court och betalar ett antal tusen dollar i vite varje månad. Men det gör vi så gärna, för det är viktigt att vi upprätthåller den här principen. För ska de här digitala nyttorna, astmadiagnos, dyslexidiagnos eller de nyttor som vi själva som medborgare och individer kan ha med att vi har en digital persona. Vi är ju rätt unika i Sverige i det sammanhanget att vi har personnummer.
Så jag kan ringa till Försäkringskassan och rabbla mitt personnummer, till Skattemyndigheten och rabbla mitt personnummer, och pop, där dyker jag upp i deras system, även om de här systemen inte är sammankopplade. Vi har en digital, man översätter personnumret till 1 och 0, en digital person redan i Sverige. Men det har vi inte överallt. Och man kan tänka sig i framtiden att min patientjournal, om den lagmässigt måste och bara får finnas på svensk mark och inte lämna svensk mark, och jag råkar ut för en olycka i Kalifornien, så ligger det ju mitt intresse att den läkaren i Kalifornien på ett säkert, integritetsskyddat sätt kan få tag på min patientjournal för att ge mig bästa möjliga behandling. Och det kommer bli ännu viktigare i framtiden. Nu har vi snart klart en modell där vi kan digitalisera vårt DNA. Mitt DNA till exempel. Det kommer vara ungefär 7 terabyte data per individ. Så det är rätt mycket information. Men med ett digitaliserat DNA, när jag åker in på sjukhuset i Kalifornien där jag är på semester, så kan läkaren direkt se att den här typen av anestesi ska vi inte sätta in på den här typen av individ, för då dör han. Det blir liksom inte, man behöver inte köra trial and error på det sättet. Så det finns vikter av att ha den här digitala personen. Sen har vi den klass, den enkla, den vi alla liksom så här att oj, den följer med mig, nu gick min telefon sönder, men min information finns fortfarande kvar, så jag bara provisionerar upp en ny telefon och sen är jag igång igen på några minuter. Ingenting har försvunnit. Alla mina bilder finns liksom. Det är ju en annan av de här fördelarna med att ha en gemensam bred molnplattform. Vad vi gör i Sverige, det är att vi har ett vad vi kallar för Government Security Program. Och det är inte faktiskt bara i Sverige, vi har det på flera ställen. Där vi har ett avtal med Datainspektionen i det här fallet. Som alltså, där vi ger dem tillgång till vad vi kallar för en Transparency Center. De kan gå in och titta hela tiden på hur vi följer våra certifieringar, hur vi följer de lagar och regler som är instiftade. Det finns online source, man kan alltså i vissa lägen faktiskt få dem gå in och titta på vår källkod. Nej, det finns inga bakdörrar till NSA i vår källkod. Annan teknisk data som kan vara relevant. Och sen delar vi naturligtvis information och erfarenheter. Både inom ramen av Sverige, men naturligtvis med andra myndigheter inom EU och annorstädes. Vi försöker vara så transparenta som möjligt. Vi lägger ut så mycket som möjligt. Det här är publika resurser där folk kan gå in och titta på vad vi menar med att lita på molnet. På alla tjänster, om man har en Office 365, så finns det en specifik sajt för det. Det finns också ja, alla certifikat som man nu kan önska sig. Vi är ju faktiskt stolta och glada över att vi, om ni har följt debatten om Safe Harbor, att den har fallerat, att den har gått i krasch, så påverkas vi relativt lite av den, för att vi har redan skrivit på för någonting som heter EU Model Clauses, som är en mycket, mycket starkare bindande avtal med EU, där vi var det första bolaget som faktiskt gjorde det. Och vi var det första bolaget som ISO-certifierade oss enligt den här nya 27001-standarden. Sen finns det lokala regler i England och så vidare, även ledes i viss mån i Sverige. De certifikaten finns också att man kan titta på de här olika webbsidorna. Så nu har vi passerat de här aspekterna. Men vad vi ser, och lite tillbaks till Corpus Juris Civilis, är att vi ser att vi behöver en ny, modern, global överenskommen lagstiftning runt det här för att realisera de möjligheterna som vi kan göra via molntjänster och för att säkra den personliga individuella integriteten i processen. Vi har som sagt var inom EU en möjlighet här, eller har signat upp oss för model clauses, men det här är inte en så att säga bara en EU-fråga. Det här är ju en global fråga. Det här är någonting som måste högt upp på agendan och
och diskuteras inom ramen av de organ som finns för det här, huruvida det nu är FN eller andra organ. Därför att ett säkert moln som folk litar på och företag litar på är förutsättningar för att vi fortsatt ska kunna utveckla samhället till nytta för oss själva som individer, men också, nu kommer jag tillbaka till varför min titel, Sakernas internet, för att också fortsätta att bygga nya fantastiska produkter, tjänster, annat som syftar till att vi kan öka välstånd och välbefinnande, inte bara i Sverige utan på andra ställen. Om vi tittar på de två resurserna som i framtiden börjar bli sådana vi behöver hushålla med, men faktiskt skapa på ett smartare sätt än vad vi gör då. Så har vi några trånga sektorer. Mark för att odla mat, vatten för odlingarna. Och här kan man då med Sakernas internet och en molnplattform optimera vattenkonsumtion och matproduktion. Och det måste vi göra i framtiden. Och som sagt, det kommer kräva enorma mängder datakraft från de här datacenterna, vilket som finns. Men vi kan så att säga inte låta det här stanna vid att det bara blir så att säga i ett land eller en area. Det här är liksom ett sätt att attackera globala problem. Nu tror jag personligen det här med kryptering och annat som har diskuterats, i synnerhet nu senast, ännu mera diskussioner om man ska kräva att leverantörer ska bygga in bakdörrar och så vidare. Den kommer förmodligen att lösa sig rätt generiskt i framtiden. Nu kommer jag tillbaka till den tredje personen. Om man säger så här att jag gillar medeltidshistoria, jag gillar informationsteknologi, och sen gillar jag också teoretisk fysik. Och Dick Feynman är en av fäderna till kvantmekaniken. Och vi ser redan idag här att quantum computing är någonting som kommer framöver. Och då är ju krypteringen mer eller mindre lös, för att vi pratar om osannolikhetsprinciper hela tiden. Och att försöka knäcka dem kommer säkert vara väldigt, väldigt komplicerat, om möjligt överhuvudtaget. Så där får vi se i framtiden. Men fram tills dess så är det oerhört viktigt att vi löser de legala aspekterna, men också att vi som leverantörer av molnplattformar har plattformar där det finns tjänster som ni alla som individer ska kunna lita på. Att ert data, er DNA är alltid ert data och er DNA och ingen annans. Och ingen kan ta det och ingen kan sälja det och ingen kan marknadsföra det, utan att ni har gett ert medgivande. Tack för mig.